Teknikföretagen kan idag leverera en ny konjunkturprognos. Vi har ju haft en stark uppgång nu från det djupa hålet en längre tid och då är ju frågan hur länge håller det här? När vi då blickar framåt på 2011 så tror vi att vi kommer att fortsätta ha en tvåsiffrig tillväxt också i år. Vi ser faktiskt få hinder för en fortsatt tillväxt. Vi ser att det finns produktionskapacitet. Vi ser att det finns ett ökat behov av anställda. Men vi ser också att det är relativt begränsat antal företag som rapporterar att de har brist på nyckelpersonal. Det är under 30 procent och då är det 70 procent som inte säger sig ha brist. Finns efterfrågan så kommer det att fortsätta gå upp och efterfrågan internationellt ser ju väldigt olika ut på olika områden. Och vi kan också se att det är vissa avmattningstendenser. Vi får en, en tillväxt, men i, i lägre takt om vi tittar runt omkring oss. Eh, det är alltså ett positivt scenario. Och, eh, inträffar inga olyckor kan vi också få en fortsatt tillväxt 2012. Ska vi titta specifikt på något område inom teknikindustrin så är ju utvecklingen för tunga lastbilar kanske den mest intressanta. Tunga lastbilar är kanske också Sveriges enskilt viktigaste industri. Här såg vi i fjol en fantastisk ökning, plus 60 procent. Vi räknar med att den kommer att slås lite grann i år med plus 65 procent. Men då ska vi komma ihåg varifrån man kom. Eh, produktionen för tunga lastbilar i Sverige föll med 70 procent. Det kan du räkna på, att för att komma tillbaka till den gamla nivån, om man har tappat 70 procent, då behöver man öka med mer än 230 procent. Och 60 adderat till, man kan ju inte addera siffrorna, men, men, men tillväxten i fjol då på 60 procent och än i år som vi hoppas blir 65 procent så är det fortfarande en bra bit kvar. Men det finns förstås saker att oroa sig för och det som man i första hand tänker på är ju naturligtvis alla länder med väldigt stora skulder. Skuldbergen och problemen med att finansiera det. Det här ser vi i södra Europa, Grekland och så vidare och det påverkar ju också efterfrågan för våra företag på de här områdena. I, för närvarande är det stor oro också om den amerikanska ekonomin där skuldbördan är stor. Jag tror dock att om vi ser på industrin i USA så, så kan vi se positivt och där kan man också överraska positivt tror jag, framåt. Här har man ju också då väldigt stor hjälp av en låg dollarkurs. Och det det... här är ju det ett problem som är åt andra sidan hållet då, när det gäller svensk teknikindustri i Sverige. Vi har en stark krona och det gör att all förädling i Sverige har blivit dyrare, betydligt dyrare jämfört med andra länder. Det är mycket stora effekter som vi också har i år. Så det måste vi oroa oss för, möjligheterna att konkurrera när kronan är fortsatt mycket stark, vilket det mesta talar för. Tittar vi lite längre fram mot 2012 som avslutningsvis. Så om nu inte det som vi kan oroas för inträffar i allt för stor omfattning så ska vi nog kunna räkna med att vi visserligen går in i en sämre konjunktur 2012 men att vi fortfarande kan visa tillväxt, en tillväxt som i alla fall är större än noll.